Kom Hem satsar nu stort på nya digital-tv-tjänsten Tivo med en ny box och massor med funktioner. En central del ska vara att alla program är sökbara och indexerade. Bland annat finns det kategorier som Kom Hem själva har valt ut med olika grupper av program. Vi tycker själva att de här kategorierna verkar ganska förvirrade. Däremot så finns det mer standardliknande kategorier istället, till exempel eh, genrer för olika tv-serier. Det tycker vi helt klart är mycket lättare att hitta ibland, men det kan ju vara en smaksak. Informationen om de individuella TV-serierna är lite si och så med. Man kan väldigt lätt se när kommande avsnitt kommer men tyvärr så ser man inte riktigt vad de olika avsnitten är för några. Om det är repriser eller om det är till exempel speciella avsnitt som man inte har lust att titta på. Det är Tivo är mest känt för är annars att spela in program. Eh, boxen innehåller en terabytes hårddisk och eh, med den kan du spela in dels enskilda avsnitt, dels hela serier när de dyker upp helt enkelt. Det är faktiskt den funktion som vi tycker bäst om i Tivo här och eh, under menyn Mitt Tivo hittar man sen när man har på olika sätt startat eh, inspelningar så hittar man alla där. Du kan starta dem antingen via en sökning där du skriver in ett nyckelord, i vårt fall har vi ett exempelvis skrivit in skådespelaren Jim Carrey som sök sökord och alla program och filmer och så vidare som han är med i på kanaler som vi har spelar TV In automatiskt åt oss. Men vanligast är kanske annars så att man vill spela in enskilda program eller att man vill följa en viss TV-serie. Här finns också en handfull andra funktioner, bland annat en samlad plats för play-kanaler och on-demand-video. Men ett ställe som kan bli mer intressant i framtiden är det som kallas för appar. Just nu finns det inte så många, bara Youtube och ett par spel. Men här ska till exempel Netflix dyka upp i december. Lite synd att Kom hem inte väntade in det och lanserade allting med buller då. Det hade varit lite roligare. Vårt intryck av Tivo är lite splittrat. Det är ambitiöst. Det har, sina, absolut, det har sina fördelar, det har sina poänger. Men själva helheten känns väldigt splittrad. Vi vet inte riktigt vad alla funktioner ska vara bra till. Det känns lite grann som om vissa funktioner har slängts på i efterhand och inte riktigt blivit väl integrerade i systemet. Och informationen man får i vissa lägen är rätt så virrig. Kan man titta på program nu eller ska, måste man vänta? Är det en play eller är det ett, en film man kan köpa som on-demand och så vidare? Men det här är ju alla saker som kan påverkas och bli bättre i framtiden. Och grundfunktionen är att man får en rejäl hårddisk till sin digitalbox det är ju inte helt fel. Nu är hårddiskvideo inte direkt något unikt så här år 2013 men kom hem gör ett bra jobb med sin och den har absolut sina poänger.